Jag vågar inte vara kvar, jag höll på att bli frälst. De spelade så otroligt bra melodi med. Jag har utbrutit en epidemi här i hamnen nu. Vad är klockan, Lena? 21.03. 21.03. Lena är riktigt hungrig och blodsockret åker ner i tårna. För det första blir hon på ett fruktansvärt dåligt humör. Ja, vi har lämnat Vuxelkrok och det är dimma. När vi gick ut hade vi ungefär 200 meter sikt ungefär. Kanske det kändes som det blev lite mindre nästan den sista pricken, men det är svårt att säga här nu, det är svårt att säga när vi är här. Men det ska ju lättare här så att det ska väl bli fint, hoppas vi. Seglar kanonfint här. Vi ska göra ett slag över till fastlandet, får vi se var vi hamnar. Och vi gillar det och då tar vi ett beslut hur vi ska göra. Ska vi maskinera uppåt eller ska vi ta ett slag över till Öland, hamna i Vuxelkrok eller Sandvik? Eller vad vi gör, det får vi se. Vi var på väg ut när vi gick på maskin. Så stod vi och pratade lite om olika vägval och annat. Jag styrde för hand och helt plötsligt så var vi på väg söderut. Men jag tyckte jag styrde norrut. Jag liksom, tyckte jag styrde jättebra. Eller till Helena sa, varför kommer vågorna från det här hållet nu för? Det är inte lätt att styra utan hjälpmedel här alltså. Seglar är lättare att köra på motor och då kan man ju segla på vinden. Så det vet man ju hyfsat vart man är på väg. Men det blir bra här. Fullständigt älskar AIS. Gud vad skönt. Hur man bara var rädd för de båtar som inte har AIS. Går man då för styrbord och har AIS, ja men då är man ju så trygg och skön, även om det är lite dimma. Nu pep det och så visar det sig att då kommer det en båt här uppifrån bakom min rygg. Då börjar han blinka rött där. Då ser jag honom där. Och så klickar vi på honom och kan se att det kommer 368 meter är han som närmst. Så det känns ju tryggt och fint. Han går antagligen bakom oss. Det kan man se också. Men jag har så jäkla svårt att se de små bokstäverna. Nu måste jag ta på mig glasögon. Jag orkar inte. Vi puttrar på här i 5,5. Magiskt. Kommer dimman igen. Jag tittade ner på klockan. Nästa gång jag tittar upp så var dimman borta. Ja, det är helt sanslöst. Det går på 5 sekunder kändes det som. Nu ser vi till och med fastlandet där borta. Och nu såg jag ingenting.
Ja, nu ser vi i alla fall vart vi ska. Det är bra. Helena läser en jätteotäck bok. Hur går det, Helena? Ja, det är jobbigt här nu. Kommer aldrig dö här. Men jag kan inte säga det. Då är det ju inget roligt om jag berättar. Jag har ju läst den. Nej, fyr. Det var så mycket grejer här i Kalmarsund som kommer ut från ingenstans när dimman lättar. Ja, men jag seglar på blått vatten här. Det är skitfint. Så kommer det lite olika gula prickar och svarta prickar och allt möjligt. Alltså det är ju gulsvart hela vägen ut på kusten här. Ja. Ja, men jag vet att det är djupt. Det är djupt. Ja, men helt plötsligt kommer det ju grus. Usch. Men nu vill jag inte du allvarligt. Det är ju liksom gulsvart på hela kusten. Ja, men det är ju långt från kusten. Ja. Vi är mitt ute i Kalmarsund. Stockholm. Palouf. Ja. Peppar, peppar. Vi har aldrig gått på grund så det stänker om det i alla fall. Vi brukar fastna i lite dy ibland. Det är det värsta som är. Ja, vi slått i en sten en gång, Helena. I en hamn. Det var inte kul. Det är länge sedan. Sen har vi ju den gången när Helena skulle navigera med på Vättern en gång. Med vår S30. Och Helena hade koll. Hon stod, vi hade padda och hon navigerade med på den tiden. Hon stod där nere och sa vi kryssade. Helt plötsligt så ser jag liksom stenar precis nära båten. Och så säger jag, vad är vi? Och nej, det är nog bra. Och så tittar vi. Kommer du ihåg det? En bild kom upp som en bild som Facebook. Ja, just det. Det var då vi bestämde att du blev andra navigatör ombord. Hon är mer. Helena är second opinion. Och det behövs verkligen. Jag var på väg till Borg. Till Kalmar för en stund sedan. Ja, the race is on. Får vi se här vad som händer. Det har vi ända uppe. Sist jag tittade så kan 3 någonting. 4,4. Men vi går fortare någon hela tiden. Så att det ska nog bli bra. Man har ju inte roligare än vad man gör sig. Men dimma, det är faktiskt inte så kul. Men man får försöka hålla humöret öppet bäst man kan. Vi fortsätter kryssa upp genom Kalmarsund. Men först så kastar vi oss tillbaks till några dagar i Borgholm. Ja, nu är vi på en liten dagsutflykt. Vi ligger i Borgholm, vi tar en liggardag här. Nu är vi på väg upp till de rojala områdena, kan man säga. Finns det ett ord som heter rojala? Nej. Ja. Men det lät jävligt bra. Om jag får säga det själv. Det är ett självbeskrivande ord, kan man säga. Även om det inte finns så förstår man ju vad man menar. Ett adjektiv. Just det. Beskrivande ord. Ett beskrivande ord. Det är ett adjektiv. Ja, men det här är självbeskrivande, för det finns ju inte. Men i och med att man hör det så förstår man vad det menas. Då är det ett självbeskrivande adjektiv, kan man säga då. Ja. I morse när vi vaknade då var det dimma. Och jag tänkte, herregud, måtte inte Helena vakna nu, för Helena så är det inte solsken imorgon. När jag vaknade så började jag gråta. Jag tänkte, det är ju synd om hon gör det. Men dimman lättade. Så nu har vi en sommardag igen. Och nu var det faktiskt så att det var så
varmt så att det var skönt att cykla här i skuggan. Superskönt. Och vackert. Jag tycker det var väldigt trevligt. Ja, var det? Kul. Alltså, man kan ju det här historierna. Du kan det här. Men man får ju lite djupare och man får vara där på plats. Ja. Ge perspektiv. Det var alltså mer lätt för kungliga. De hade ju sina mattor på väggarna. Serverades 24 rätter till måltiderna idag. Ja, visst. Och vad kör vi? 4 små rätter på Kinakrog. Här snackar vi 24 rätter. Ja, men det var värt. Det var jättetrevligt. Jag tror inte vi skulle gå här så länge, men det var verkligen intressant. Det är hungern som driver oss nu. Ja, det är hungern som driver oss nu. Nu ska vi se om vi kan hitta en kroppkaka. Ölands nationalrätt säger man väl. Alternativt lufsa. Men det, har vi ätit det någon gång? Nej, du gjorde inte det, va? Nej, men det var de i Sandsvik som sa det till Sandvik. Ja. Som sa det till oss. När vi frågade om öl. Vi bara snackar, du och jag. Borgholms slottsruin. Check på den. Och vi glömmer ju inte det om ni nu gillar slottsruiner, kungar och royala områden. Gå in och prenumerera. Jag har svårt att säga att det blir mycket mer royalt innehåll. Men man vet ju aldrig. Gilla, prenumerera, tummen upp, allt möjligt. Om man gör det, då är man i en ganska unik skara, för vi har inte så många. Så vill man vara lite unik, då ska man prenumerera på vår kanal. För det är man då. Kan man ju vara lite sugen på, va? Korvätartävling. Fy fan. Det här är liksom, det här männen avgör en ax från vetet. Hur många tjejer tror du ställer upp i en korvätartävling? Vi är alldeles för smarta för det. Men du vet, tävling, då kommer vi. Ät korv till du spyr. Jajamän. Det är så här att när man är i det här vimlet så man inser att man blir lite folkskygg. Ja. Kan du få lite frälsning här, Lena? Hängskyrka. Ja, de kör en liten hyllning till Samuelsson. Oj, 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 oj. Nu jävlar det. Jag vågar inte vara kvar. Jag höll på att bli frälst. De spelade en sån otroligt bra melodi med Samuelssons. Kör inte för nära frälsningen. De drar in dig som en magnet. Ja, Helena är riktigt hungrig och blodsockret åker ner i tårna. Då blir hon, för det första blir hon på ett fruktansvärt dåligt humör. Och sen cyklar hon på gågator också. Det är inga problem för henne. Är hon hungrig så cyklar hon på gågator. Hon kör fort med. Här finns det ju. Helena ska dricka vatten, men jag tar ju då det som man ska till kroppkakor. Mjölk. Men det var röd mjölk med. Var det röd? Ta första nu för att se vad du tycker. Det här har jag längtat efter. Gud, vilken vacker tandvik. Ja. Okay. Ja, det är gott. Det är gott, men det är väldigt speciellt. Ja. Supergoda. Men, och det är normalt, det är ganska mycket deg. Och allt det, 3 sådana bollar, man pallar inte. Det är för mycket alltså. För till är det skerat smör, grädde. Men inuti bollarna är det lite kött av ett slag. Jag visar.
Nej, lite kött. Så om man skippar lite deg så kanske man pallar och äta alla tre, men man äter upp allt, det går inte. Jag tror att det är något fint kött. Jag tror att det är Det var faktiskt första gången vi var i Borgholm, men inte den sista. Supertrevlig hamn, god puls i stan, slottsmiljö och så inte minst kroppkakor. Imorgon. Jävlar blir hårdsegling. Blir det? Det blir jätteskönt. Ja, det blir ett krysslag hälften till fastlandet. Det blir fint. En timme ut dit och så här. Det var inte mycket mer än en timme idag, va? Nej, det var 7 distans. Vi seglade inte ända fram, så vi kanske seglade 5-6 distans in mot fastlandet och sen så. Och då hamnade vi på Sandvik. Det är väldigt fint här. Det blir väl byxelkropp imorgon, hoppas vi. Mm. Det blir dag 4 i solen på Öland. Underbart. Blir det inte byxelkropp, då blir det vik på fastlandet. Mm. Nej, men det vore trevligt. Byxelkropp vore trevligt. Vi har lite båtklubbskompisar. Nej, inte bara kompisar. Människor som också seglar. Som vi kanske träffar på vägen upp här när de är på väg ner. Med Tingesten. Så nu är det ju både Moonskater och Längeloj och det är Stina och det är Tindra och det är Alpine och det är Oma. Alltså det är så många båtar från Domsan. Visst, det är så mycket. Det finns många som seglar, gillar att segla i Domsan. Domsan är trevlig klubb. Hopp. Nej, men då Linn, ska vi gå till båten och ta en drink. Det har utbrutit en epidemi här i hamnen nu. Vad är klockan, Lena? 21.03. 21.03. Då började de rulla ihop flaggorna här, förstår du. Det var en familj. De tvingade ut sin lille son. Han var inte mer än 9 år. Han grät. Pappa, måste jag rulla ihop flaggan? Ja, nu rullar du ihop flaggan, sa de. Klockan är 21.03. Vi drar 10 kronor för varje minut på din veckopeng, sa de. Och sen var det 2 båtar där borta. Den ena, han rullade ihop den. Sådär otroligt ambitiöst. Det finns fasen inte en flagga på den bryggan, Lena. Har du sett dem och tagit in allihop? Nej, det finns visst. Jag ser inne där båten, innersta båten. Tack gode Gud. Men 1, 2, 3, 4, 5. 5 båtar ytterst har inga flaggor. Det är nästan som när vi låg i Kristianopel en gång. Inte i år, men en annan gång. Städare. När alla putsade helt plötsligt. Det blev som en epidemi. Vi åkte därifrån. Ja. Inte av den anledningen, men det blev ju ett stressmoment. Ja. Det är löjligt, men det blev ju lite så. Nej, vad nästan rolig grej. Nej, det var inte en rolig grej. Det var en hemsk grej. Va? Vi är lite snygga här nu. Vi har ätit räkor. Helena har inte sovit middag ordentligt, säger hon. Inte jag heller. Jo, jag har sovit middag i sittbrunnen. Det var magiskt, som alltid. När man sover middag, det är så gott. Segla lite på dagen, käka lunch. Läsa lite, blunda en halvtimme. Sen är man på gång igen.
Det är svårt att få med det här på kameran antagligen, men den är vad vi säger i folkmun magnifik. En magnifik solnedgång är det. Nu är det race här, men det är så skumt för att vi ligger på en kryssbåg här och långt där ute ligger det också en båt på kryss, ungefär samma kurs som vi. Sen har vi en X332 där. Han går fan rätt mot vinden och han har så mycket annorlunda vind en halv distans bakom oss. Det är ju frågan här. Jag tror han kör maskin. Annars blir jag helt knäckt. Ja, men det är ju deprimerande annars. Ja. Nu kanske han måste falla av lite. En X-båt kör sällan med motor och alla segel uppe. Det är inte deras stil. De seglar ju igen. Det är därför de har köpt en X-båt. Innan så gick vi lite fortare eller lika fort som honom. Men han gick högre i vind. Så tittar jag på OJSen får vi se vad han har. Han har 3,5 och vi är 4,2. Men det går ju lägre. Så det blir nog jobbigt. Fint idag med. Kryssa här X32. Det är tufft. Han ligger före oss nu men lägre så att... Sen har vi en Hanse 32. En Tinta heter hon. Vi gick ut samtidigt och det blir spännande nu för vi kommer möta sen och får vi se lite hur det har gått i matchen. Helena sabbade förra slaget nu fullständigt. Vi tappar nog säkert 7,5 meter. 8 kanske till och med. Du sa så här, det är dags att slå, sa du. Okej, sa jag. Ja, och släpper du allting. Nej, jag släppte ingenting. Jag tog bort handtaget, vindshandtaget åt dig. Nej, det där får vi rätt. Nu får du lugna ner dig lite. Lille vän.